Här är det aktieägare här inte att se alla här igen. Jag ska berätta lite om hur bolaget står och börja med lite basfakta tänkte jag så att man kan se. Det är alltid roligt att titta lite blicka bakåt. Vad är det som vi håller på med som bolag? Så jag börjar så här. Vi har alltså just nu så använder slutanvändarna. För det är det som vi gör de här produkterna för i slutändan. Så berör våra produkter 10 miljarder gånger per dag. Det är 120 000 beröringar per sekund. Vi har och säljer för tillfället 7 sensorer per sekund. Det är det vad vi säljer varje sekund, varje dygn, året runt. Förra året lanserade vi 63 mobila enheter. Totalt har vi nu gått ut med över 330 mobiltelefoner som har lanserats från oss. Vi arbetar tillsammans med 8 av de största mobiltillverkarna som är våra kunder inom den här branschen. Och det är en otrolig styrka som kommer från att jobba med dem. De är utmanande, de är fantastiska, de kräver mycket och gör oss bättre. Vi har hittills från förra året, det är med några till sen i år, så har vi varit förra året var med i 16 av de marknadstesterna av kontaktlösa kort som görs inom smartkortbranschen som är i alla. Säger mycket också om att vilken beredskap vi har inom den industrin. Jag tänkte också ta kort om det här. 1 miljard sensorer har vi levererat som bolag i maj. 1 miljard! I alla fall är det en bra början. Det är en bra början. Det är självklart historia. Man får ingenting av det mera framåt. Men visst är det någonting som är otroligt som man glömmer. Det är ingen liten prestation för ett bolag att göra. Så starkt i Asien, så starkt på den kinesiska marknaden, världsmarknaden. En otrolig prestation. Och det leder mig såklart in att vi hade den här dagen, vi faktiskt träffade över alla våra storkunder, partners, modulhus, distributörer, foundries som vi säger som vi bygger wafers i vår industri och vi hade dem tillsammans. Det var en otrolig tillställning. Jag ville bara förmedla den känslan av support och att vi är där i den industrin som en stark leverantör. Och det är en otrolig känsla att se den styrkan av den där industrin faktiskt. Och vi är helt fullmätigt med där som en av ledarna i vår bransch, i vår del. Ett otroligt jobb från alla i personalen att kunna göra det i en så kraftig och säkert den mest konkurrerade branschen i världen. Som svänger ganska kraftigt, som leder mig också till den här nästa. Som visar lite svängningarna i den här industrin. Johan sa att det är dynamiskt. Man kan väl lugnt säga det att det har varit en dynamisk resa för oss. Och knappast kan man som vd. Inte det är ju så när man tittar på hur vi sjönk i omsättningen och bruttomarginalen. Och hur vi tog 2/3 med kraftfulla rörelser bort av vår kostnadsbas. Som slog i personalen. Som slog i allt vad vi gjorde. Inte det är ju drömmen för en vd att jag vill göra det här. Det är en strategi vad vi vill göra. Att vi minskar bolag. Det är självklart inte det vad vi ville göra. Och inte för er heller som aktieägare. Men det betyder och visar hur den här branschen är. Men vi får igenom den starkt. Vi är egentligen i en industri där ASP, average selling price, på våra produkter sjönk med över 30% per år. Det säger någonting. Om ni tänker en sekund att gå in i en industri där nya teknologier kommer och priser på en produkt faller med över 30% per år. Det är inte så lätt att hålla på och dra ner kostnader. Det betyder en fruktansvärd hastighet för den här industrin. Johan pratade om att smartphone-marknaden har helt klart minskat också 2018 med 5%. Den har helt klart fortsatt att minska i första kvartalet 2019. Och vi ser ju också lite globala händelser här som håller på att påverka den här industrin helt klart också. Ingen vet egentligen vad som kommer hända med det geopolitiska. Det där lilla fighten som är på gång just nu ska man kalla sig så. Vi minskar alltså kostnadsmassa med 2/3 som är en dramatisk rörelse och fortfarande har vi fortsatt innovera. Jag ska komma tillbaka till det. Vilken otrolig prestation av alla de människorna som har varit med om den här resan måste jag säga. Det är inte många bolag som hamnar att göra något sånt.
Vi har också lyckats få upp omsättningen på nya områden utanför mobila nu med 10% och det fortsatte att växa också in i första kvartalet. Och det säger lite om den där förra året som var en stark anpassning, kraftfulla åtgärder och tufft, jättetufft för oss alla faktiskt. Och jag vet att det var också tufft för er som aktieägare. Absolut. Men vi ser nu, om jag tittar på fjärde kvartalet, om jag tittar på första kvartalet, så ser vi ju en positiv trendskifte i vårt bolag. Och man ser det också i det här när rullande 12 månaders både omsättning och bruttomarginal. Det är ingen vacker kurva i början av det, men den helt klart vi håller på att vända. Vi känner det i bolaget. Vi märker det nu i Q4 och Q1 att våra marknadsandelar håller på att gå åt rätt håll igen och komma upp igen. Vi har hållit oss där. Vi har slagits med de tuffaste inom branschen, i den tuffaste branschen, och vi är där. Och vi är stolta över det som vi har gjort, men vi är inte stolta över den där början av kurvan såklart. Om jag tittar på biometrimarknaden, om man tittar på vad som har hänt där, jag pratar lite om det också, så får ni en bild av vilken fascinerande marknad vi har och vi jobbar med. Inom mobila så sjunker mobiltelefonerna, men inom mobilmarknaden så växer också biometrin igen. Den växer i värde, men den samtidigt så ser den mycket mer splittrad. Jag har pratat om det här förut också, men om vi förr kunde gå in och det var någon där var det ingen biometri eller så var det kapacitiva sensorer. Sen kom Apple med Face, sen hade det kommit Iris, nu har det kommit nya fingerprint-sensorteknologier i och med att olika screen-teknologier kommer in på mobiltelefonerna. Så det har ändrats. Det kommer olika storlekar på sensorer. Det är optical och det är ultrasonic. Det är små areor, större area, ännu större area. Allting kräver ny R&D. Man kan, och samtidigt på alla de här nya teknologierna så slår den här priserosionen kraftigt på genast. Så man måste välja lite vilka bets man sätter sig in i. Man kan inte ta allting på sig. Vi är 240 människor i det här bolaget med konsulterna. Så det är inte något sån extremt stort bolag. Vi kan inte vinna det här med massa. Vi kan vinna det med intelligens och stark innovation och välja rätt. Det finns fortsatt stora volymer inom kapacitiva. Också inom det mobila. Mycket stora volymer som håller på. Så det är inte borta. Det är bara en tuff konkurrens inom det hela. Men där har vi hållit oss mycket väl. Och värde på in-display-marknaden, alltså just nu för optical och ultrasonic, så växer kraftigt. Det kommer värdesättning säkert vara, när man tittar på det här året, i slutet av året, så kommer det säkert vara mer värt än vad det kapacitiva, fast volymerna är mycket, mycket mindre. Men samtidigt så slår ju priserosionen också där. Och vi ser en stark ökad aktivitet. Nu är hela kedjan, förr var det mera vi och några spelare, nu är hela kedjan. De stora spelarna är med att sätta det här igång. Det är en stor skillnad om jag tänker ett år sedan och om jag tittar på det nu. Vi känner hur det bubblar, vi känner piloterna. Det finns mycket att göra ännu vad det gäller, där jag ska prata om det lite mer. Men det är en helt annan fas vi är i där. Och det är en otrolig möjlighet för oss som bolag att titta på den massmarknaden. Och vi ser också att biometriska lösningar räknar på andra håll. Vi har över 100 olika applikationer där vi ser biometri komma in. Och ni ser det själv också om de som reser och far. Man ser det på mera och mera ställen, i mera och mera produkter så att säga. Jag tänkte ha kort om teknikutvecklingen. Jag går inte igenom allting, men det är ju en fascinerande förändring inom det vad tekniken har gjort. Biometri har förändrat mycket. Biometri är intressant på det sättet att det hämtar både lättanvändning och säkerhet på samma gång. Vi försöker få bort passwords och pinkoder. Vi försöker få människan att vara det sättet som man identifierar sig och höja säkerheten och gör det lättare. Och sen om man tittar på de här olika mobila smartkort och jag klarar det för automotive och embedded-industrin som vi har fokuserat på nu. Så ser vi ju att om man tittar bara på mobilbranschen så är det ju otrolig hastighet som fortfarande där ser ändringar. Nu kommer det foldable, the bendable screens så att säga. Det kommer 5G på väg in, vilket betyder så att vi kan koppla in allting mycket snabbare, mycket lättare. Mer och mer apparater kommer att vara kopplat. Allt i princip som har el. Allt som har ström så kommer att bli kopplat till nätet. Vare sig man vill eller inte. Om alla kylskåp ska vara kopplade vet man nu inte om det är så smart alltid. Men allt kommer att bli kopplat som har ström i sig.
Och det betyder ju också att allt som har ström, som blir smart, så är också lätt att hacka, att komma in i. Och ingen bygger egentligen, det kommer liksom efteråt först den här säkerheten. Och därför hjälper biometri med den delen. Vi ser också en stark utveckling fortfarande bara med inom fingerprint och touchless-teknologi. Face och iris fingerprint går i alla med olika teknologierna nu. Det är inte bara capacitive som vi gör bättre och mindre och snabbare. Och det kommer också optical, det kommer ultrasonic och det kommer olika storlekar som jag sa. Så en stor utveckling fortsätter på den sidan också. Och vi måste välja vad vi är med där. Vi använder lite, om man ska kalla det artificial intelligence på en mindre nivå, så använder vi också ren idé att våra sensorer lär sig hela tiden när ni använder den. Och det måste ha. Så vi har början på det också. Vi måste fortsätta utveckla oss själva där så att vi hänger med i det som håller på att hända. Och det som är intressant såklart är att det är inte mera massan och mängden av människor som avgör, utan det är specifik kompetens, specifik intelligens, specifik innovation som avgör. Så vi vill inte ens vara ett stort bolag, vi vill vara ett snabbt litet bolag med otrolig innovationskraft. Och otrolig leverantörskedja som vi kan påverka och göra sådana volymer som vi gör. Jag tycker det är en fantastisk setup som vi har att göra otroliga saker utan att ha så mycket kostnadsbas att bära på själva. Smartkorterna, så är det ju såklart mycket på gång och mycket som händer. Och där hjälper ju såklart det att vi har levererat 1 miljard sensorer när man går och pratar med de stora spelarna. Därför är vi med nu i alla de här olika piloterna eller testerna som håller på. För att vi har en förmåga och det finns ett förtroende för att vi kan leverera, vi kan göra massproduktion på något som någonting annat. Vi är där med när vi går till våra kunder inom smartkort eller våra kommande kunder och pratar om smartkorterna. Så pratar vi på maskinnivå i fabrikerna vad som görs. Vi förstår hur produktionen ska göras för att du ska ha kvalitet i massproduktion. Om vi levererar 7 sensorer per sekund året runt så har vi en annan förståelse än någon annan inom industrin att göra just det. Och därför pratar vi om att kunna förstå det på maskinnivå, fabriksnivå och automationsnivå. Vi tror mycket på att, och vi kommer fortfarande att fortsätta utveckla på det, vi tror på att säkerhet med biometri, smartkorten är en otrolig möjlighet. Men det är också frågan om mindre sensorer. Det är frågan om att, vi, för att vad är det, där kommer den kunskapen vi har för att man ska kunna använda och bygga mindre sensorer som är fortfarande systemmässigt fantastiskt bra, fungerar bra, som är säkra. Och där kommer det kunna det perfekt ihop för oss som bolag. Automotive såklart och embedded är otroliga marknader som börjar komma. Vi vet ju att alla bilarna kommer att vara uppkopplade. Allting kommer att anföras och man måste kunna identifiera människorna bättre inom bilen också. Det kommer att finnas mycket olika system där. Det är jättebra med Iris och Gentex samarbete som vi har. Och embedded håller ju på och vi ser också med dörrlås som har blivit den stora marknaden faktiskt som jag pratat om flera gånger. Det var cirka 10 miljoner dörrlås som levereras med biometri, fingerprintsensorer förra året. Kommer att vara cirka 15 miljoner sensorer bara i dörrlåsmarknaden i år. Det är ganska mycket när man tänker att 15 miljoner dörrar kommer med fingerprintsensor. Det är mer än befolkningen i Sverige. Det är till och med mer än befolkningen i Finland. Och om vi tittar på våra strategiska prioriteringar. Så självklart på mobila så, som jag pratade, det att vi satt ihop med alla våra partners, kunder, leverantörer som vi jobbar med. Så är en otrolig styrka. Vi kan ta alltid. De lyssnar på oss alltid nu. Vi kan få dit med det nya om vi tar den optiska. Vad vi har nya innovationer, nya produkter. Så tar den här kedjan och lyssnar på oss. Vi använder den kunskapen starten till smarta korterna såklart. Och sen också vill vi växa inom de nya områdena. Nu med automotive. Och sen också såklart med embedded. Så betyder att man har inbyggt sensorer i olika andra verksamheter. Jag ska prata lite kort om det här ännu. Om vi tittar på med mobila så är det väl självklart. Och det har vi använt mycket, mycket tid och mycket krafter att hämta nya fina sensorer. 1511-serien, 1510-serien som vi har hämtat hit. Och kunna försvara vår position. Och den är inne i massproduktion. Det är en stor del av våra leveranser på kapacitiva sidan i den här nya sensorn. Vi hämtar också i slutet av våren ännu mer kostnadseffektiv version av den. Så vi fortsätter att innovera för att kunna liksom driva också samtidigt vara konkurrenskraftiga. Men sen driva också ner till lägre och lägre liksom telefonmodeller som vi kan ta in fingerprintsensorn till. Vilket såklart kommer att öka marknaden för biometri.
Och vi har lanserat från första kvartalet den optiska in-displayen som alltså går igenom en OLED-screen så att säga. Och den är en viktig del för oss när vi tittar på de kommande åren. Först med en hot zone, sen måste vi titta på en större area också som bolag för att komma in där. Vi fortsätter också med ultrasonic-utvecklingen som jag tittar på en fullscreen som är såklart tekniskt mycket mer komplext att göra för oss. Det är viktigt för oss att ha den här positionen och det är viktigt att vi kunna etablera oss starkt där. Det heter också så att det är relativt lätt att komma upp till ledarskapsposition, men det är tufft att hålla den. Och vi hade faktiskt en tid som vi fick slåss hårt för den. Och vi får alltid slåss hårt för den, men det är fantastiskt att se att vi har lyckats. Vi är säkert inom den här branschen, inom Asien, så är vi den enda västerländska bolag kvar. Alla andra har gått hem, så att säga. Jag vill ta också sen smarta kortena. Som sagt, nu är det 19 test på gång. Och om vi tittar på vad som händer inom smarta korten så är det säkert det är tre olika saker just nu. En av de här testerna i sig själva som är otroligt viktiga. För då testar vi ju med riktiga användare i 19 olika ställen runt världen. Så testas nu det här kortet. Nu börjar vi få första feedbackerna från alla de här testerna. Människorna prövar, de går omkring på riktigt och betalar med sina kort med fingerprint-sensorn. De har måste få den igång, de har fått den upp och snurra för sig själva och sen har de kunnat gå ut och börja betala med dem. Dessutom gör Mastercard och Visa så gör den här certifieringen som är så viktig för industrin för att sen är det godkänt att börja ta biometriska sensorer in. Det är så viktigt att få certifieringen gjord. Vi gör ju inte den och vi kan bara försöka trycka på den från sidan. Men det är ju inte vi som gör den så det är svårt att säga när den sen slutligen blir klar. Men den är en viktig del. Just nu så tror vi att det ska vara, och det är vad de säger, den stora spelarna, skimerna säger att det ska vara under sommaren som de ska göra certifieringen. De har gjort spexerna, de har gjort det klart. Nu gäller det att köra igenom alla testerna för det gjort. Men som sagt, vi får se hur det går sen, men det är en viktig del att få igenom. Och sen är den här enrollmenten är viktig också i de här piloterna, det vill säga att hur ska man få användningen igång? Just idag får ni ju PIN-kod i ett brev och kuvert med en kreditkort i ett annat brev hem till er. Och sen vet ni att ni kan börja använda, alla kan använda det automatiskt, men hur ska man sätta igång så att man får sin fingerprintkort? Det finns många olika sätt, det är viktigt att få det så att alla människor kan göra det lätt och förstår hur man ska göra det. Det är en stor del av de här testerna också. Om man tittar på feedbacken så är den mycket bra. Det fungerar. Det finns olika användningsområden människorna har frågor på. Och det är intressant att se att helt klart feedbacken också att det är ganska cool. Det blir en reaktion där i kassan. Det blir en reaktion där vid butiks när man står och betalar med fingerprintsensor och med kontaktless. Så det blir både bakom i kön om det finns en sån plus att det kommer från de som är där vid disken så blir det en reaktion att wow, vad är det här, får jag se, vad händer här riktigt? Att det är ganska intressant att se att det är kul för de som betalar. De vill inte ge bort de där korten när pulten är förbi. Det är ett bra tecken. Det skulle vara ganska hemskt om de skulle slänga bort den och vill ha att göra det. Så det är mycket viktigt för oss. Och vi hade såklart nu första i februari så hade vi första avtalet med Gemalto, den största kortproducenten i världen. Så gjorde vi en första volymorder inom den här industrin någonsin. Det tog ju tid från det att Fingerprint Cards enligt sitt namn grundades. Men där kom den. Första volymordern för Fingerprint Cards någonsin och globalt någonsin. Så har gjort för det här bolaget. Det är fantastiskt. Och det är bara början. Och vi måste komma ihåg, ja, tack. Och det är fantastiskt att se efter en så lång tid, så lång vision, att det liksom börjar hända. Det kommer att vara små volymer i 2019. Här ser ni de här olika piloterna. Det finns 19 stycken och de är egentligen ganska vackert spridda över hela världen. Och vi är som sagt med i alla de här 19 piloterna just nu. Det är en viktig del av den här etableringen som vi behöver göra. Vi tror absolut på att det här kommer att hända. Vi kommer att se de första kommersiella delarna säkert nästa år som börjar röra på sig mer brett då när bankerna vågar börja få igång det här. Men som sagt, det behövs certifieringen också först för det så att vi kan köra igång. Sedan har vi den här automotive embedded som vi kallar det segmentet.
Vi uppnådde vårt mål om 10% av omsättningen skulle utan den mobila, och den har fortsatt också in i Q1, den har varit mer än 10%. Vi har avtal med Gentech som vi gjorde förra året med Iris-igenkänningen för att ta bilindustrin. Som sagt, de har ungefär 95% av high-end speglarna i bilarna, marknadsandel globalt inom bilindustrin. Så att det är en otroligt fin partner att få jobba. De tror stenhårt på det här med att hämta Iris-igenkänning in i spegeln, och sen när man går in i bilarna så fungerar saker och ting från betalningar till vägtullar till att känna igen människan, eller om man byter bil, eller man har hyr ut bilar, eller man har flera användare i bilen och så vidare, vad som kommer att hända mycket mer inom bilindustrin. Det är en stor omvälvning på gång, som vi alla vet också inom bilindustrin. Biometri kommer starkt in där. Vi har också lanserat fingeravtryckssensor för fordon, för fingeravtryck kommer att finnas där. Och sen har vi också Fingerprints aktiv iris, används nu indisk card-terminaler, betalningsterminaler som börjar komma in i Indien. Vi har ju också haft några border control cases där iris används också i sig. Och vi har som sagt ett starkt samarbete har börjat i Kina, som kommer att gå in i andra länder också, börjar röra sig nu också utanför Kina med dörrlås och fingerprint sensor där. Vårt mål är att behålla, som är vi på kapacitet där vi är marknadsledare, att ta det också in i alla de huvudsegmenterna som vi håller på med. Så vi vill vara den bästa. Det betyder att vi i alla de segmenterna som vi väljer att vara i, så måste vi, men vi kommer inte att vara den största vad gäller personalen, men vi måste vara den bästa att innovera. Vi måste ha de bästa, största partners. Vare sig det är smartcard med de största bankerna, största leverantörerna, mobilindustrin med de största mobiltelefon och OEM:erna. Eller som sagt, om vi tittar bilindustrin, så de som levererar komponenter, största spelarna där. Det är det som vi försöker göra för att vara nummer ett. Det är inte en lätt resa, men det är en härlig resa. Och det är en tokig resa. Och som jag märkt, dynamisk. Jag ville sluta med den här. Det här är om våra värderingar som bolag. Jag tänkte ta som sist det här. Det har varit ett 18, var ett tufft år. Men vi känner. Vi känner att vi vänder det här. Vi är tillbaks, vi är starkare, vi är bättre. Vi är definitivt ödmjukare också. Och jag vill tacka personalen. Det är svårt att säga ens hur det känns när så mycket människor måste lämna vårt bolag förra året. Och vi har fortfarande haft det att vi låter alla människorna skriva sina e-mails. Som skriver när de lämnar bolaget. Och det var en tid som det var mycket e-mails som kom med att människor som skrev avsked. Och det skär. Men samtidigt så kommer jag aldrig att glömma det. Att det fanns inte en enda av de där e-mailerna som var något annat än fruktansvärt förtroende för kollegorna, för det här bolaget och känsla för det här bolaget. Det finns någonting unikt i det här bolaget. Det var otroligt att se. Alla vill väl. Och nu har vi till och med några som har kommit tillbaka. Jag har alltid tänkt att det finns inget vackrare sätt för en styrka av en kultur. Människor som har gått, att vissa av dem att de vill komma tillbaka. Det var så fantastiskt i det här bolaget. Jag vill tacka den här personalen som är sån kämpande, som är så otroliga människor i det här. Som vill vinna, som vill vara etta, som vill innovera. Vi är tillbaka där. Jag vill tappa ledningen och jag vill tacka hela ledningen, och vi tackar också aktieägarna för allt er otroliga tålamod. Jag vet att det har varit dynamiskt för er också, för att se det lugnt. Och det där, för den delen så, jag är starkt glad och lycklig och känner mig ganska optimistisk faktiskt för framtiden. Fast vi har lite stormar här omkring som också en viss Donald Trump håller på att sätta igång. Och vi ser ju också att det svänger lite. Jag tror att det som vi har lärt oss är att det här är bara som den här industrin är. Det kommer alltid någon curveball som det heter. Det är alltid någonting som händer. Det är bara anpassa sig. Vi sköter om kunderna. Vi sköter om nya innoveringar. Och vi anpassar oss till vad som än händer. Jag tror att det är bara så som man ska klara sig i den här marknaden. Och det var det. Tack för mig. Mm.